Ska du slicka min tå? Ja, tack! Tå? Nej, det var äckligt! Jag som tog det. Jag är mig själv. Fan, den låter du lyssna på dem då. Bara jag. Vad heter den? Jag är mig själv. Vad du var? Kalla rutin, madame. Förstår du ens vad du säger själv? Då blir jag idiotiskt glad. Det ska du veta.